Så. Ja, berätta nu. Ja, nej men här ser vi ganska tydligt att här är det lövskog, björksly. Och här har elden stannat för att lövsly stoppar elden och lövträd. Och i Amerika så har de ju gjort så att där har man planterat lövträd runt bebyggelsen för att skydda husen vid skogsbrand. Om man ser här på alldeles intill oss då, här har vi bergskog och där har skogsbranden farit fram. Men så har det stannat här där lövskogen har kommit då. Men skogsägarna anser ju då att bergskogen är mer värdefull så att de vill ju ofta inte plantera lövskog nära bebyggelsen då. Så man får se till att skaffa sig björkar runt huset? Ja visst, björkar eller andra lövträd då. Då stannar den. Och det är ett bra sätt att skydda bebyggelsen då. Det är väldigt markant. Man har gjort på många håll. Man ser verkligen tvärstoppet här. Ja.